Välkomna hit. Det är en spännande dag för alla som är intresserade av infrastruktur, och det är ju självklart alla, därför att det är det som vårt välstånd, vår framtid hänger på. Och det är en extra spännande dag, menar jag, bara för att det kommer lite Sverigeförhandling också i detta. Vi ska tala om nationell infrastruktur i en gränsöverskridande värld, om hur det inte är så att det räcker att tåget går fram till gränsen. För då har det inte hänt någonting ännu. Ska vi vara framgångsrika framöver så måste vi ha ett effektivt transportnät som binder ihop världen. Och då behöver vi lyfta ögonen lite över gränsen också. Stora projekt, Fehmarn Bält typiskt, ställer också speciella krav på hur vi sköter saker i Sverige. Det här är internationellt, det gäller att kunna få internationella perspektiv på det hela. Jag heter Heidi Avellan, jag är politisk chefredaktör på Helsingborgs Dagblad och Sydsvenskan. Och till min hjälp för att förklara bland annat den här problematiken och det som har hänt med Sverigeförhandlingen idag, Johan Westman från Öresundsinstitutet, VD, välkommen upp. Tack så mycket. Och vi ska säga att det vi ska tala om är Sverigeförhandlingen säger tydligt... Vi är jättesamspelta, vi har jobbat ihop. Säga tydligt om finansieringen. Låna upp pengarna, bygg, för då får man nyttan. Kör man på löpande räkning så blir det snuttifierat, man får inte nytta och nyttan äts alltså, upp. Lex Västkustbanan helt enkelt. Lex Västkustbanan, ni vet Västkustbanan som man håller på och bygger och under tiden som åren går så är pengarna som har investerats, de ger ingen avkastning, man blir inte klar. Men också det som Sverigeförhandlingen sa, det var att bygger man på löpande räkning, då blir det Stockholm, Göteborg. Mm. Men också Lund-Hässleholm, förstår jag rätt? Det är så att Lund-Hässleholm är ett regeringsuppdrag till Trafikverket att ta med nationella planen. Så att det görs med tidigare projekt just på kapacitetsproblemen. Den som läser skånska tidningar läser ju nästan dagligen om tågtrassel, bristande kapacitet mellan fram till Hässleholm. Så att det är en separat bit. Så det är vad HG Westberg från Sverigeförhandlingen är mycket tydlig med. Det påverkas inte av om det blir det här som man kallar B-alternativet med att bara bygga Stockholm och Göteborg i första omgången. Han sa att annars, om man inte bygger, om man bygger båda banorna samtidigt höghastighetståg, då blir man klar 2064. Och som HG Westberg sa, då får han åka med en urna, inte som person, levande person. Och det tyckte han vore tråkigt. Du skulle, egentligen så är Johan här för att förklara hur Öresundsregionen ligger mitt i smeten. Riskerar att bli en flaskhals i Sverige, och Sverige riskerar att bli en flaskhals i hela norra Europa om vi inte har infrastruktur på plats och sammankopplad med grannen. Varsågod. Tack så mycket. Och det handlar ju om att just se oss i ett större perspektiv. Vi ingår i ScanMed-korridoren som EU jobbar med för att färdigställa, där det finns två stora flaskhalsar just nu. Det är i Alperna och det är Fehmarn Bält-tunneln. Det är två tunnlar som ska byggas som man får upp strukturen. Men när de tunnlarna är färdiga, då handlar det om att bygga upp strukturen i ringen kring Skåne upp mot Stockholm. För det är ju så att exporten och importen från Stockholm, från Oslo, det går ganska ofta ner på tåg. Eller kommer upp med tåg. Och vi måste ha varuflöden som fungerar. Dessutom är det miljövänliga, hållbara lösningar. Men bygger vi inte ut, kapaciteten idag är redan bristfällig. Ni märker förseningar. Det tar lång tid. Tågen stannar för ledningar, faller ner, växelproblem. Det behövs fler banor. Och det Sverigeförhandlingens slutsats är då ska man bygga nya banor med modern teknik. Den gamla är ju faktiskt mer än 150 år. Och det är en ganska hållbar investering. Men tittar man då på det här ska man se att det känns ju ganska naturligt att vi ska bygga oss samman med kontinenten, bli en del av Europas transportsystem. Men då måste vi också få systemen att funka internt. Och då finns något som heter Skånebilden som är en politisk överenskommelse i Skåne om att hur ska man få ihop Skånes behov med riksbehovet, det nationella behovet. Här ser vi ringen, det som kallas Skånebanan, hur man binder ihop Skåne, norra Skåne på tvärs. Och det handlar inte bara om att Hässleholm och Kristianstad ska byggas ihop med Helsingborg.
Det handlar om att den kommande höghastighetsbanan som får stoppet i Hässleholm, kan man få passagerare från Helsingborg, från Kristianstad, snabbt slussat vidare upp mot Stockholm. Så den banan har ett nationellt intresse och ett regionalt intresse. Annan länk som är väldigt viktig i Skånebilden är att bygga klart Västkustbanan. Det är den skräckexemplet på investering som är beslutat för många årtionden sedan, som har byggts på löpande räkning, som har beslutats i etapper. Problemet är ju, som du var inne på, hela nyttan, hela kapaciteten får man inte nytta av förrän den sista sträckan är tvåspårig. Så att just nu kan man inte nyttja de investeringar som lades för många årtionden sedan. Men vi har hört idag, och det hoppas vi får sen också, att det känns som att diskussionen om Västkustbanan har tagit ny fart på ett annat sätt. Någonting känns bara på gång. Och SJ lovar faktiskt till och med att kunna uppgradera för 700 miljoner till 250 kilometer som en första light höghastighetsjärnväg. Så att där finns det fler diskussioner på gång. En fast HH-förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör, att bygga tunnlar för tåg och biltrafik. Det är en annan viktig bit som Sverigeförhandlingen har i uppdrag. Och det kommer ett genombrott här före Almedalsveckan. Det kommer en överenskommelse om att Danmark och Sverige på nationell nivå ska göra en analys under 3 års tid om effekterna av hur man bygger en HH-förbindelse. Då är någonting på gång, konsulterna igång. Man får igång kunskapen, man vet hur ska man gå vidare. Ett beslut kan då snabbare förverkligas i ett projekt. Men det finns även i Greater Copenhagen och Skåne samarbetet en överenskommelse, en trafikcharter, om att det också ska byggas en tunnelbana mellan Köpenhamn och Malmö, det som vi skåningar säger en Öresundsmetro. HH-förbindelsen är sagt ska byggas först, men behovet finns av en Öresundsmetro. Och ni ser, det är också skapa struktur som binder oss ihop oss med Fehmarn Bält-förbindelsen och den här ScanMed-korridoren ända ner till Italien. Och tänk då på att ScanMed-korridoren omfattar en fjärdedel av EUs BNP. En fjärdedel av EUs ekonomi finns längs den transportkorridoren ner, så den betyder oerhört mycket för svensk näringsliv. Sen har vi det vi nämnde här. Lund-Hässleholm är en prioriterad sträckning. Ett uppdrag till Trafikverket att ta med en nationell plan. Då kan vi se nästa nytta, att man kombinerar det nationella med det regionala. Det blir en del av ett nationellt höghastighetståg förhoppningsvis, men det löser de regionala kapacitetsproblemen. Och sen har det en finess till här i det. Man kan få snabbare lokaltåg, pågatåg. Du kan köra pågatåg express på ett annat sätt, för den kan nyttja den snabba linjen i delar inom Skåne också, så att det blir dubbel nytta. Så vi måste lära oss att tänka regionalt och nationellt och internationellt. Men det här som jag aldrig fattar, och nu passar jag på i publikens närvaro att försöka förstå det. Om man bygger denna Lund-Hässleholm, då är det ju bara den, alltså den, vad är resten där? Är det räls? Det är inte höghastighet? Nej, utan då blir det höghastighetsnät upp dit. Men du får ju en del snabbare trafik. Du kan inte sätta in höghastighetstågen förrän hela linjen är klart. Nej. Så det är samma sak som på västkusten. Fulla nyttan får du inte. Men du kan köra snabbare. Det blir en rakare sträckning. Och till exempel de som jobbar på IKEA i Älmhult till exempel kan åka snabbare förbi Hässleholm upp till Älmhult. Det blir lite bättre i den lokala vardagen, men nationellt spelar det ingen större roll. Inte jättemycket, lite. Tack. Men regionen kan ju få det också. Det är en härlig nytta som start. Men helheten är viktig. Och vi ska tänka på att vi pratar inte bara om lokal regional pendling. Vi presenterade en analys tidigare veckan där vi kunde se att från 11 sydsvenska kommuner så pendlar 5200 personer till Stockholm regelbundet. Alltså har sin arbetsplats i Stockholm men bor i kommunerna i södra Sverige. Det skapar en helt annan dimension på en flexibel arbetsmarknad. Du kan ha ditt kontor i molntjänster, du kan jobba på olika platser, du kan jobba hemma några dagar i veckan, du kanske jobbar i Stockholm. Vi har en arbetsmarknad som har en helt annan mobilitet. Och den mobiliteten ökar. Och där är också, ursäkta jag tjatar lite om IKEA, men det är ett bra exempel. För exempel Hubhult är aktivitetsbaserad arbetsplats. Men alla är inte där. De reser, rör sig, men har sin bas i Hubhult. Den världen får vi. Då behöver kommunikationerna anpassa sig efter framtidens kontor, framtidens företag.
och vi blir mer och mer tjänstorienterade. Mer och mer arbete kan vara rörligt. Och tar vi exempel IKEA. Det ser 10 000 anställda fördelat i Älmhult, Helsingborg, Malmö, Köpenhamn. 600 IKEA-anställda pendlar från Malmö till Lund till Älmhult. 2 000 totalt pendlar till Älmhult av de 4 900. Och siffran jag gav mig var att anställda på IKEA har 65 000 rörelser fram eller tillbaka från Älmhult ner mot Kastrup. Och affärsresenärer har ytterligare 50 000 resor. Så Kastrup får nytta av att tågförbindelsen funkar och att vi har ett företag som kan rekrytera personal och ta in utländska kunder till Sverige och lilla Älmhult. Och Älmhult ligger då lite utanför den vanliga regionala trafiken. Totalt sett har vi en dansk-svensk arbetsmarknad som förra året 13 800 personer pendlade. Det är 9% färre än året innan, just för att det var tågstrul med ID och gränskontroller som gjort det svårt att resa, och med detsamma har den gemensamma arbetsmarknaden minskat. Där ser ni effekten om man inte investerar, eller om man då desinvesterar som en sån kontroll fungerar som, att det blir svårare att resa. Då märks det på arbetsmarknaden. Då fungerar näringslivet lite sämre. Då får vi lite sämre tillväxt. Det gjordes en kalkyl på Öresundskommittén, det tidigare politiska samarbetet, som visar att mellan 2000 och 2013 så var samhällsvinsten på Öresundsbron 78 miljarder kronor. 18 miljarder var värdet av att pendlarna fick kortare restider. 60 miljarder var det värde av vad de svenskarna tjänade när de jobbade i Danmark och vad danska företagen tjänade på att få tillgång till svensk arbetskraft. 78 miljarder, det är betydligt mer än vad det kostade att bygga bron. Och där ska jag tänka på, de var inne på det i Sverigeförhandlingen, hur mycket man ska lita på de samhällsekonomiska kalkylerna. Det är viktigt att man räknar, men de visar också att vilka siffror man stoppar in kan förändra kalkyler mycket. Och tänk då på företagsvärlden. Det är inte ekonomichefen som driver den strategiska utvecklingen. Det var en film om Apples tillblivelse där Steve Jobs åkte ut och ersattes av ekonomer, och det började gå ner för visionerna försvann. Så att man ska ha viss visionstro också. Malmö har haft nytta av att få den här kommunikationen. Vi visade en analys nyligen att sen bron byggdes har 60 nya huvud- eller specialistkontor flyttat till Malmö. 5 200 nya jobb i Malmö. Ännu fler har man räknat in, alla konsulter, fastighetsbolag, restauranger som får jobb av detta. Men det gav också Malmö en ny arbetsmarknad. Tidigare hade man pluggat på universitetet, till exempel på ekonomihögskolan. Så fick man åka till Stockholm när man var klar att söka jobb. Nu fanns det plötsligt 60 huvudkontor att söka jobb på som ekonomichef eller jurist eller säljmarknadschef. Så att vi har fått en kvalificerad arbetsmarknad tack vare att företagen vill flytta till Skåne. För närheten till Kastrup som internationell flygplats, och för att det finns en större arbetsmarknad att rekrytera på. Och till sist kan man så se Fehmarn Bält-tunneln som genomgår en tysk miljöprövning som väntas vara klar nästa år. Man tror att den kommer överklagas, det tar 2 år. 2020 väntar man kunna ta beslut. 2028, senast 2030, står den klar. Och då kommer trafiken öka. Och vi kan åka till Hamburg från Köpenhamn på 2,5 timmar. Då kan Pågens sälja färskbröd i Tyskland. Det kan man inte dra, det hinner man inte. De där gifflarna klarar flera veckor. Nej, precis. Men det blir lite färskare i alla fall. De säljer inte norra Tyskland än så länge, så det kommer att göra. Forskarna på Max 4 och ESS kan åka till Exfil i Hamburg och ha kontakt där från vetenskapskorridor. Så att nyttan av kommunikationer finns i många perspektiv och är det som driver samhället. Och det såg vi på 1800-talet utan höghastighetsbanorna. Hade vi inte varit där vi idag, då hade inte haft det industriella Sverige som det är idag. Relativa höghastighetsbanorna som stambanorna. Det var den dagens höghastighetsbana, absolut. Ja. Stort tack Johan för tack. Bilden. Tack. Och punkterna in. Kommer ni alla som är i panelen bara upp? Jag presenterar det hellre så folk ser och vet vem vi pratar om. Vad bra. Infrastrukturminister Anna Johansson, socialdemokrat. Jessica Rosenkrantz som är moderat och trafikpolitisk talesperson. Vi har Pernilla Jonsson, ny vd på IKEA Älmhult AB. Ni har så många bolag, men det blev rätt nu. IKEA Älmhult AB, bra. Och Jan Kihlström, vd på Green Cargo.
Ni är här för att berätta om er verklighet, men innan vi går in på det och vardagen så skulle jag skulle hemskt gärna vilja ha din, Anna, din reaktion på Sverigeförhandlingens väldigt tydliga budskap. Låna pengarna och bygg nu, det är klokast. Hur tänker du? Man kan börja med att konstatera att Sverigeförhandlingen är en statlig myndighet med, som har ett uppdrag från regeringen, men de är ju självständiga i sitt arbete. Så det de föreslår nu och det de kommer fram till, det är ju deras slutsatser. Vi har ju varit ganska tydliga i propositionen med att vi vill se ett färdigställt höghastighetsbanesystem i Sverige, men att vi ska finansiera det via anslag och den takt som ekonomin tillåter, och att det ska så att säga vägas in i den ordinarie planeringen, det vill säga att man inte först ska bygga färdigt det här och sen så får vi se vad som blir över till alla andra nödvändiga projekt. Så att det svaret har vi egentligen redan gett i propositionen. Däremot så kommer diskussionen alldeles säkert att fortsätta. Diskussionen tar fart på nytt för att det Sverigeförhandlingen just säger, det är lite det här som har hänt på Västkustbanan. Om man kör på löpande räkning så mycket man mäktar med så går det väldigt långsamt och investeringen ger alltså inte full utdelning. Det är lite grann de pengar som är där, de är bortkastade tills allt finns på plats. Man kunde ju tänka sig att man lånar pengarna nu och framtiden betalar dem tillbaka, därför att det är ju framtiden som kommer att åka på de här snabba tågen. Inte? Man har ju jobbat så lite grann när det handlar om hur man använder trängselskatterna till exempel. Där lånar ju staten idag för att bygga både i Stockholm och Göteborg viktig infrastruktur. Och sen så betalar man ju tillbaka i form av avgifter, alltså trängselskatter, till systemet och har det som en del av finansieringen som man lånar så att säga mot kommande intäkter. Och den möjligheten öppnar vi också för i propositionen. Så att, samtidigt kan man säga att riktigt så enkelt som att man inte får någon nytta är det ju inte. Utan man tar den här sträckan som vi nu har pratat om. Dels den här sträckan som redan är under planering, det vill säga Ostlänken. Så kommer den vara viktig i sig själv. För den kommer att skapa ett samband där Norrköping och Linköping blir en del av Mälardalsregionen och den arbetsmarknaden. Så den kommer att ha ett värde i sig. Samma sak när det gäller Lund-Hässleholm. Det som vi hörde att lokalt är det väldigt angeläget. Ja, där har ju regeringen sagt, när vi gav Trafikverket uppdraget att åtgärdsplanera i de direktiven, så sa vi att vi vill att nästa etapp på höghastighetsbanutbyggnaden blir Lund-Hässleholm. Och det är ju just därför att där är det sådana kapacitetsproblem redan idag. Och det gör att den investeringen kommer att vara nyttig alldeles oavsett vad som händer i nästa steg. Så att man kan inte säga att det är att slänga pengarna i sjön eller att det är meningslöst. Däremot så är det klart att ju fortare man får färdigbyggt hela systemet, desto snabbare kan man också dra nytta av systemfördelarna. Men de sträckor vi nu pratar om, de lever på egna meriter. Men låna upp pengar och låt framtiden betala, det finns inte på din karta uppenbarligen. Det låter som ett mantra som finansministern skulle ha lite svårt att svälja. Det låter inte som ansvarsfull politik att låna nu och låta någon annan betala sen. Det låter som krita i mina öron. Men jag tycker definitivt att det finns anledning att fortsätta diskutera om finansieringslösningar och hur man kan så att säga värdera nyttan av till exempel förstorade arbetsmarknadsregioner och hur den nyttan kan användas för medfinansiering. Och där har ju Sverigeförhandlingen i det upplägget när man också kräver medfinansiering dels i reda pengar men väldigt mycket i bostadsåtaganden från kommuner och andra. Att man visar på att det tillkommer en nytta med den här investeringen och därför så tillkommer det också ett värde och det värdet, övervärdet om man säger så, kan man använda som en del av investeringen. Så det sättet att arbeta och tänka tror jag ändå att vi behöver utveckla ytterligare. Samhällsutveckling i stor skala. Jessica Rosenkrantz, om jag formulerar om frågan lite grann. Och så svarar du antingen på samma eller på den som jag faktiskt ställer. Man kan ju också säga så här att man investerar i framtiden och låter framtiden betala. Inte att man gör det på krita och skickar notan, utan säger vi ser att det här kommer att behövas. Det kommer att behövas i framtiden. Det måste fixas någon gång. Det är svårt att säga att det någonsin finns de pengarna, att man kan göra den här jättesatsningen. Men det krävs politiskt mod. Det krävs någon gång. Om det är det här man vill att ska hända, så måste det någon gång ske. Hur ser ni i oppositionen på att låna upp pengar och bygga ut snabbspår? Jag får nog hålla med mycket av det Anna Johansson precis sa. Alltså någonstans så finns det inga
finns faktiskt inga gratispengar, och någonstans så lånar vi av kommande generationer om vi ska gå den vägen som Sverigeförhandlingen nu föreslår. Och vi ska väl vara så pass insiktsfulla att inse att det kan komma nya finansiella kriser, samhället kan stöta på andra utmaningar, och att då låsa upp ett så stort finansiellt utrymme och ta från kommande generationer, det tror jag är farligt. Någonstans också så lägger ju faktiskt regeringen lägger mycket pengar i den nationella infrastrukturplanen, och det gör vi som opposition också. Vi ligger på ungefär samma nivå där. Jag tror vi har någon miljard mer från Moderaternas sida, så har jag det sagt. Men vi är ändå överens om den stora helheten. 622,5 miljarder. Det är mycket pengar som vi lägger på infrastruktur. Jag kan tycka att det är rimligt att de investeringar vi gör ska ju tas utifrån de anslagen. Men Moderaternas farhåga kopplat till just de här höghastighetstågen har ju just varit att det är ett ganska storskaligt projekt vi trycker på startknappen för, när vi har väldigt många andra behov i vår befintliga system. Och jag tror att det är det HG Westberg och Sverigeförhandlingen ser just nu, att oj, vi har en Västkustbana, Södra stambanan, Skånebanan, för att inte tala om övriga delar av landet, som också har väldigt stora behov. Politikerna kommer inse att höghastighetstågen inte får tränga ut detta, och då föreslår man lånevägen. Men jag vill ändå liksom, i den prioriteringsordning som vi politiker har att förhålla oss till, tror jag att vi måste först och främst ta hand om det järnvägsnät vi har. Och då har flera av de viktiga delar som finns i Skåne lyfts redan nu. Men att låna pengar, det är inga gratispengar. Har vi råd att låta bli att bygga för framtiden? Vi har inte råd att låta bli att investera i svensk järnväg. Sen är det alltid en fråga om vilka delar vi bygger först och hur vi gör det och vilka pengar vi vill lägga var. Det finns jättestora brister runt om i vårt system, och vi är överens med regeringen om att vi behöver bygga Ostlänken till exempel, att det behövs en förstärkning Lund-Hässleholm. Men det är inte samma sak som att säga hej, här har ni 230 miljarder att bygga ut för. Hitta de pengarna någonstans, antingen från andra objekt eller att låna upp, för det är som sagt inte heller gratis pengar. Så där någonstans, vi är överens om att bygga ut, förstärka svensk järnväg, men det vi säger från Moderaternas sida är att höghastighetsnätet får inte gå före de behov som redan finns i vårt befintliga system. Därför att det är absolut så att ganska många människor vill ta tåget Stockholm-Malmö eller Stockholm-Göteborg, men de allra flesta av oss tar ju tåget på kortare sträckor varje dag. Och vår farhåga är ju att om man fokuserar för mycket på att tåget ska konkurrera ut flyget, då går man miste om möjligheterna på de kortare distanserna där vi behöver bygga ut järnvägen idag, där den inte levererar för arbetspendling. Och jag tänker inte beskriva problemen med järnvägen idag. Jag tror att många av er har åkt tåg någon gång och alldeles själv upplevt hur det kan vara. Men vi har på scenen Jan Kihlström som är vd på Green Cargo. Det handlar om godstransport. Och Pernilla Jonsson som då är vd på IKEA Älmhult, och där handlar det om persontrafik, som båda lovar ge en liten bild ur sin vardag och verklighet. Jan, börjar du? Det gör jag gärna. Först och främst vill jag bara säga, för er som inte känner till Green Cargo, så ett enkelt mått på vad vi håller på med. Vi ersätter ungefär 10 000 lastbilar på det svenska transportsystemet. Så det är betydande mängder gods som går i nuvarande volymer. Jag skulle vilja börja med att faktiskt, ni hade den här lilla mejlväxlingen om Lund och Hässleholm och säger att du ställer frågan, ja det var marginell nytta. Det är helt fel. För godset är det en fantastisk nytta att gå mellan Lund och Hässleholm med fyrspår. För det är så trångt idag. Och jag ska beskriva just den verkligheten som vi lever i. Så det passar väldigt bra in i det. Så det är faktiskt jätteviktigt att göra det. Det är ju så här att godset har alltid lägre prioritet än persontransporterna. Så är det bara. Och till viss del så ska det vara så. Vi står ungefär 11% av tiden och väntar vid sidan av den totala produktionstiden. Det kostar oss ungefär 400 miljoner kronor per år. Persontrafiken, eller SJ i det här fallet, det är de jag känner till, de står 3% av tiden och väntar. Man ska ha med sig det här. Återigen, jag säger, det kan finnas logiska skäl för det här, men i många gånger så finns det faktiskt inte det. Utan det finns en genuin prioritering utav persontrafiken. Jag noterar också det, att det var faktiskt, jag tror du Anna nämnde någonting om godset. Annars så pratade ni alla bara under de första 20-25 minuterna om resande tåg och persontrafik. Det är viktigt att ändå erinna om det. Vår verklighet, 2010-2011, så tog det med
ett tåg från Borlänge ner till Göteborg, som är en av de stora flödena ut ur Sverige. 8 timmar och 43 minuter att åka. Samma sträcka 2017 tar 10 timmar och 43 minuter. Det är en skillnad på 20%. Vad har hänt? Och det har att göra med att kapaciteten och alla som vill åka på spåren, det räcker inte riktigt till, och man nedprioriterar godstrafiken. Samma sak om man ska ut genom Skåne, vilket ju en stor del av godset som går från mellan Sverige, alla våra större, ja, egentligen från norra Sverige, ut genom Skåne. Det går via Malmö, det går via bron, en del går via färger och så. Den sträckan som är från Örebro eller Hallsberg, som gör hjärtat i vårt godsnätverk, ska ta ungefär 6 timmar. Det tar 9 timmar idag. Och det jag skulle vilja skicka med för er att diskutera lite grann. Under den här tiden, då man då har gjort de här, som kanske av logiska skäl, och jag skulle ändå vilja understryka att vi sitter med samma anläggning, vi sitter med samma grundmål, att man ska åka mer på järnvägen. Regeringen har jättemycket fina mål på det här området. Men under den här tiden, så de här ganska kraftiga försämringarna, och då menar jag försämringar mot våra kunder, för dem är det ju bara, tar bara längre tid, så har avgifterna för oss att åka på de här tågen, åka på den här anläggningen, gått upp bara för Green Cargo med 200 miljoner. Det vill säga, jag vill bara avsluta med det. Vi har ett dilemma här. Att vi har ett trängre och trängre på spåren, sämre och sämre service till våra kunder och högre kostnader. Det rimmar inte riktigt med att vi vill överföra gods från väg till järnväg. Och det här är ett dilemma. Jag vet att det är svårt att komma till rätta med det här, men jag vill ändå att alla ska känna till att det är den här verkligheten vi lever i. En lite nyfiken fråga om dina kunder. Har de förståelse för det? Nej. Alltså SSAB till exempel, det är min största kund. Vi omsätter 450 miljoner stånd ungefär. Vi får inte en krona mer betalt utav dem bara för att avgifterna går upp. Jag tänkte mer det, har de en förståelse för att det kanske inte går så fort och sånt. Fattar de hur det ser ut på svenska järnväg, eller gnäller de hos dig? Ja, men alltså en del, det är så här, man kan inte säga järnväg och järnväg. En del av det här godset, SSAB, jag tar det exemplet då, måste gå på järnväg. Mm. En stor del av de nya marknaderna, det vill säga intermodalt, alla handelsföretag. Mm. Zalando bygger ett stora lager uppe i Stockholmsområdet nu. Kör sitt gods ner från Tyskland. Mm. Det skulle kunna gå på järnväg. De har ingen som helst förståelse för att det går långsamt. Jag ska bara säga en sak till. Idag så har vi pratar om 250 km i timmen och så i det gamla systemet. Snittfarten för oss att åka från Hallsberg ner till Malmö, den är cirka 50 km i timmen. Ska vi åka ner till Italien, vi visade Scanmed-korridoren här, då är det 9 km i timmen. Det är inte så fort, kan vi väl säga. Tack. Pernilla Jonsson. Persontrafiken och din vardag. Ja. IKEA har sitt hjärta i Älmhult. Alla här kanske inte känner till varför är det så. I Älmhult är våra 5000 medarbetare, det är där vi lägger planerna och sortimentet för hela IKEAs verksamhet. Det är här vi lägger planerna. Då har vi 5000 anställda. Vi fick en väldigt bra presentation här tidigare med alla siffror. 10 000 i regionen. Vi rör oss naturligtvis mellan våra kontor, behöver en jättebra infrastruktur för att hitta den kompetensförsörjning vi behöver. Till Älmhult pendlar det 2200 personer ungefär. Vi bidrar till de här siffrorna på Kastrup, som är en otroligt viktig plats för oss. Alla våra internationella affärsresenärer, vi själva gör ju många resor ute i världen. Älmhult är inte bara platsen där IKEA föds och där vi gör våra planer. Vi tar också emot världen i Malmö, Helsingborg, Köpenhamn, men framförallt i Älmhult. Varför är vi då lite envisa med Älmhult, kan man undra? Jo, därför att det är det som gör oss unika. Det är där vi har vår vision. Vi hade 250 journalister för 3 veckor sedan som besökte oss i Älmhult, där vi hade en stor innovationsagenda tillsammans med Google, Amazon. Vi berättade för alla om hur vi ska bli ännu smartare i vårt hem tillsammans med Apple till exempel. När våra 250 journalister från hela världen ska åka hem sätter vi in egna bussar och kör dem till Kastrup. För vi vågar inte lita på att vi som värdar verkligen tar dem och ger dem ett gott intryck också till flygplatsen. Likaså har ni säkert följt lite grann i media, åtminstone lite grann kanske sett, att vi har satt in egna bussar för att köra våra medarbetare från Malmö Lund upp till Älmhult. Varför gör vi det? Alltså våra medarbetare är så oroliga. Vissa vågar inte faktiskt åka till jobbet för att jag måste hämta på dagis i eftermiddag och kommer jag hem. Den oron gör naturligtvis oss som arbetsgivare
ännu oroligare. Den kompetensförsörjning som vi behöver kan inte bara komma precis runt om orterna. Vi är specialister i design, i teknik. Disney och Pixar kommer faktiskt till oss för att lära sig om 3D-teknik på IKEA-katalogen. Vi hittar inte den kompetensen vi behöver precis på de här orterna. Så jag är otroligt glad att det här förtydligandet kring att Lund, Hässleholm är fortfarande med i planen, och vi önskar, om vi får önska, att den kommer också tidigt. Det är en absolut livlina för oss faktiskt, både med gods och persontrafik just in och ut ur Sverige. Så oro från medarbetare. IKEA blir naturligtvis oroliga, vill stötta. Vi vill också säga att det är ingen hållbar lösning att vi kör egna bussar, och det finns inget incitament för oss att fortsätta göra det. Vi har stor tillförsikt i alla dialoger och alla planer, men vi är oroliga att vi kanske inte får den kompetensförsörjning som vi behöver. Förlåt, lämnar medarbetare er för att det är knöligt att ta sig dit och passa dagis på en gång, eller är ni inte där ännu? Jo. Vi är där, absolut. Och vi är jätteoroliga. Och det är därför vi försöker vara en attraktiv arbetsgivare. Vi försöker lösa det här. Vi försöker jobba hemma och så vidare. Men mötet mellan människor måste ske här och nu. Det är därför vi skapar våra mötesplatser. Så att vi är jätteoroliga, absolut. Anna, Lund, Hässleholm, jättebra. Det är båda här överens om. Mm. Även om det inte löser hela Sverige, så är det viktigt där. Men resten, vad tänker du när du lyssnar på det här? Det är ju precis av de här anledningarna som vi har skjutit till 1,3 miljarder till järnvägsunderhåll varje år sedan vi tillträdde. Inte första året, för då röstade riksdagen emot det. Men sen efter det, så 1,3 miljarder mer per år än vad som fanns i den gamla planen till järnvägsunderhåll. Därför att vi ser de här problemen. Vi vill ju att järnvägen ska vara tillförlitlig, att man ska kunna lita på att komma fram, att godset ska komma fram. Och vi satsar, när vi nu la vår proposition till riksdagen i oktober, så var det 100 miljarder mer än invarande plan, den största enskilda ökningen på järnvägsunderhåll. För det är precis som Jessica säger, att vi kan inte bygga höghastighetsbana istället för att vårda den infrastruktur vi har. Vi måste först sätta igång med att göra de åtgärder som krävs för att den nuvarande banan ska hålla tillräckligt hög kvalitet. Men vi kan inte nöja oss med det och tro att vi kan bara underhålla oss till tillräcklig kapacitet. För det är fler som vill köra tåg, det är fler som vill åka tåg, det är fler som vill köra gods på järnväg. Och då måste vi också ha en plan för hur vi bygger ut järnvägskapaciteten. Och det är ganska långa tidshorisonter. Sen ska man säga att just det här med att man kör extra bussar, så är det delvis faktiskt ett resultat av att man har gjort stora underhållsinsatser. Och där man har planerat trafiken på ett sätt så att det skar ihop sig, kan man säga. Men det tror jag att vi kommer de närmaste åren få också lära oss att leva med lite grann. Att när man, för det är trångt på spåren, och det betyder att när man ska ut och göra de här underhållsinsatserna, byta växlar eller räta spår eller fixa kontaktledningar eller vad det nu är för någonting, då kommer man också behöva ta tid i anspråk i spåren, och då blir det ännu trängre under den tiden som arbetena pågår. Men det kommer vara helt nödvändigt. Det som är viktigt är att Trafikverket planerar inför den här typen av stora åtgärder, så att man kanske glesar ut trafiken, gör andra trafikupplägg som gör att det kanske blir mer sämre under en period, men att det åtminstone blir förutsägbart. Man vet att det blir störningar som man och kan inte gör det dagarna före midsommar, för det blir folk så ledsna när de står på Stockholm. Fast det var inte ett underhållsarbete, utan det var en arbetsplatsolycka. Och det ska vi helst inte ha några alls i det här landet, men det är svårt att säga att det är en del av järnvägens problem. Det var en olyckshändelse, så den Jessica, kommer nog låta vara. Vad tänker du när du lyssnar? Det är ändå, det var 8 år av allians. Jag vet att det är helt onödigt att sitta och skicka den här kämpskudden mellan. Ni brukar göra det, och jag är glad att ni inte gör det just nu, så då passar jag på att göra det. Nej, men det är så med järnväg, att det är väldigt långsiktigt och det måste skötas. Vad tänker du när du lyssnar? Nej, men det är ju bedrövligt att lyssna till det ni båda egentligen beskriver, både när det gäller gods- och persontrafik. För jag tror att alla i den här salen är överens om att man inte alltid litar på att infrastrukturen funkar. Så är det ju. Och så ska det inte vara. Och därför är vi överens, faktiskt, över blockgränser, att vi behöver satsa mycket resurser på att förstärka
både järnvägsnätet och vägnätet förstås. Alliansregeringen dubblerade anslagen till järnvägsunderhåll. Det är jag väldigt stolt över. Jag är glad för att den rödgröna regeringen också satsar på järnvägen. Så det finns ändå, även om man kan hitta nyanser, så finns det faktiskt en politisk liksom, bred enighet om att vi behöver satsa på svensk järnväg. Så är det, för att man måste kunna lita på att transporterna kommer fram och människor kommer fram. Fast om man inte kan göra det, förlåt om jag låter lite sur, men det är ju ganska klen tröst att ni säger att man satsar. Om man likförbaskat står där för att tågen inte går, eller för mig så handlar det om en enkel, jag är inte det intressantaste i spelet, men jag ska ta mig mellan Malmö och Helsingborg ganska ofta för att det är mina två arbetsplatser. Det går aldrig att gissa ens när man kommer fram, vare sig med bil eller tåg. Men det, jag tror också man ska, för jag tycker, som jag sa, det är jätteviktigt att vi gör de här satsningarna, och det är klart att det är en tröst att vi åtminstone har tagit tag. Jag skulle vilja säga så här också, att det här är ju försyndelser som ganska många regeringar har gjort sig skyldiga till. Någonstans på 50-talet man bestämde sig för att bilen var det man skulle satsa på. Man byggde motorvägar, man byggde städer utifrån bilen. Så la man också järnvägen lite åt sidan. Det var liksom gammaldags. Och nu märker vi att järnvägen är ett fantastiskt bra transportsätt. Och då har vi liksom misskött den under ganska lång tid. Det är klart att det kommer ta tid. Sen ska jag också säga att till järnvägens svar ska man säga att punktligheten på järnvägen är betydligt bättre än dess rykte. Och den här bilden, att vi gemensamt också sätter bilden av att inga tåg någonsin kommer i tid. Jag veckopendlar själv mellan Stockholm och Göteborg. Och jag kan säga att de allra flesta gångerna kommer tåget fram i tid. Det har varit lite speciellt i Öresundsregionen kan jag säga, eftersom tidtabellerna ju bara har varit en liten anvisning om när de kanske går. Men det är ju just nu under den här, det har ju varit en ganska speciell situation i Öresundsregionen också under den här perioden. Men generellt så går det faktiskt inte att säga att inga tåg någonsin kommer eller går i tid. Det är en väldigt orättvis beskrivning. Och om jag jämför med att åka bil eller flyg, så skulle jag säga att ja, det är inte helt enkelt att planera hur man kommer fram med bil heller. Vissa dagar så kommer man fram på 20 minuter. Vissa dagar är det köer, det har skett en olycka, det är någonting annat som har hänt och det tar en timme och 15 minuter. När det gäller bilsidan så är vi ganska, då rycker vi på axlar och accepterar det. På tåget så ska det vara just in time. Så det finns också, det är lite visst poängen med tågen, tänker jag, att de ska gå som tågen. Det ska det absolut så göra. Men bilden av att, jag vill ändå försvara tåget, så att så illa som ryktet är inte situationen. Det finns ganska mycket, vi hade faktiskt den punktligaste vintern i år på 8 år i tågtrafiken. Ja, bara för att fylla på, alltså det jag tror är, vi har bland Europas faktiskt största järnvägsnät, och vi har ett stort land också för all del, och vi har byggt ny järnväg, det har vi ju, Botniabanan är ju ett exempel, men det är väl bara att inse att satsa pengar på underhåll är inte lika rubrikskapande som att bygga helt nya stora järnvägssträckningar, och det tycker jag man ska bara bära med sig i den här nya diskussionen som vi har här kopplat till höghastighetståg. Man kan säga att vi ska göra allt förstås, och det kanske går i den bästa av världar, men först och främst måste vi ju säkerställa att den här typen av transporter funkar, om det så är Green Cargo eller IKEA. Och då är det, i ert fall är det mer kortväga regionala arbetsmarknadstransporter som måste funka. Och då måste man se till att vi bara säkerställer att när vi bygger nya system nu, inte bygger allting utifrån en logik att folk ska pendla Stockholm, Göteborg, Malmö. För jag tror att de allra flesta resorna kommer att vara kortare. Det är det ena. Det andra är ju förstås att säkerställa att vi har pengar så det räcker till hela landet. Green Cargo kör ju inte bara i Skåne, utan man bedriver ju trafik i hela landet. Och nu vill jag ha pengar till lite mer, för att egentligen så vill vi tala om flaskhalsen här. Vad händer vid gränsen? Hur kommuner kan samplanera och gör det, och regioner, men det kan ju inte vara så att där Sverige slutar så blir det på ett annat sätt. Eller Fehmarn Bält, om vi börjar där. Fehmarn Bält-förbindelsen kommer att ställa alldeles nya krav på. Framförallt om vi ska få utväxling av den, så måste vi ju ha en infrastruktur som räcker ända fram. Hur gör ni när man planerar över gränserna? Det är svårt för en i-landet, jag hör ju det. Anna? Dels så finns det ju ett jätte, jag ska bara säga det att för att långsiktigt skapa förutsättningar för den regionala trafiken så måste också den nationella fungera, därför att de går på samma spår, och blir det för lite kapacitet i systemet som helhet så påverkar det både den långväga och godstrafiken och pendeltrafiken. Så vi kommer liksom inte ifrån problemet att vi behöver bygga ut kapacitet. Men med det sagt då, så när det gäller det, så finns det en ambition i EU att man ska underlätta gränsöverskridande transporter, och det handlar ytterst om att EU ska stärka sin konkurrenskraft genom att man ska ha smidiga transporter genom hela unionen. Det går så där, ska man säga. Ganska nyligen togs det beslut om någonting som heter fjärde järnvägspaketet.
som väldigt många har jobbat med under väldigt lång tid. Det har stötts och blötts och förhandlats. Och det som kom ut av det ska man nog ändå vara ärlig och säga att kanske inte riktigt vad vi hade hoppats på. Och vi är jättenyfiken. Varför är det på det här sättet? Därför att det finns olika intressen i det här självklart. Det fattar jag. Och då kan man säga att det finns men ett bra initiativ som har tagits ändå, det är ERTMS, där man ska ha samma signalsystem i hela EU. Och där det finns ett krav på medlemsstaterna att införa ERTMS så att man faktiskt kan använda samma signalsystem genom hela Europa. Det är en bra sak. Sen har vi olika spårvidder i olika delar av Europa. Det är problematiskt. Vi har olika affärsmodeller i olika delar av EU. Det är problematiskt. Just när det gäller Danmark så har vi tagit initiativ till att man gör inte en samplanering i meningen att vi lägger ihop våra nationella planer, för det tror vi kanske inte. Men däremot att vi räknar behov på samma sätt, så att man gör samma typer av prognoser, så att vi bygger våra beslut på samma antaganden. Det tror jag är jätteviktigt. Sen är det, om man ska vara lite ärlig, så det är inte säkert att Danmark är jätteintresserad av att vara transitland för svensk godstrafik heller. Så att det finns ju det kan ju vara så att Danmark värdesätter andra typer av investeringar som underlättar för deras transporter framför att göra det lättare för svenska tåg att komma ner till Tyskland. Så att, men vi behöver ju ha den här diskussionen. Och hur hanterar vi en sån sak? För det är ju så här som det egentligen... Det du antyder, det är ju inte hittepå, utan det vi har gjort är att vi har tagit initiativ till att träffas transport- eller infrastrukturministrarna i hela Skandinavien vid rätt tillfälle. Ska fortsätta göra det, för jag tror att vi behöver ha en samsyn om vissa stråk, framförallt där de gränsöverskridande transporterna är helt nödvändiga. Vi har ju väldigt många regioner i vårt land som gränsar till våra grannländer där vi har en gemensam arbetsmarknad. Nu pratar vi Öresund, men det finns ju många fler orter och regioner där det är faktum att man pendlar över gränsen. Vi har väldigt mycket godsrörelser över gräns. Norge är vårt viktigaste exportland, det glömmer vi ofta. Så att det finns ju all anledning att inte så att säga, sluta planeringen vid gränsen. För det är ju också så att man tittar på Ofotenbanan, Malmbanan exempelvis. Så har ju Sverige gjort en del upprustningar på den. Men det hjälper ju inte om det sen är en oelektrifierad enkelspårig bana på den norska sidan. För då kommer ju inte godset fram i alla fall. Där behöver vi tänka tillsammans. På samma sätt som nu Fehmarn Bält. Hur ska Sverige och Danmark gemensamt dra största möjliga nytta av den här investeringen? Så den diskussionen måste vi komma vidare med, tror jag. Och på en skala, är det svårt eller enormt svårt? Ja, något svårare än så kanske. Nej, men vi måste göra det ändå. Det här är svårt. Alltså, det är ingenting av det vi pratar om här är enkelt. För det varit löst. Det är komplext, det är intressemotsättningar, det är jättemycket pengar, det är svårförutsedda behov. Men vi måste göra jobbet i alla fall. Samtidigt, Jessica, det är också vad vi alla har förbundit oss klimatmässigt att göra. Att ta hand om klotet, och där vet vi. Det är bättre med järnväg. Hur mycket kan man och på vilket sätt framförallt i politiken använda klimat som argument, och hur starkt är det? Vi kan använda det argumentet mycket och ska göra förstås. Både för att flytta gods från väg till järnväg, vilket vi behöver göra. Men vi ska också använda det som argument för att se till att de vägtransporter som också utförs inte slipper undan, så att säga. Vi har stora forskningsprojekt och demoprojekt när det handlar om att elektrifiera för lastbilstransporter till exempel, som vi bejakar från båda sidor, tror jag, från politiken i Gävle och snart också i Arlanda och Rosersberg. Så att vi måste göra både och. Både flytta till järnvägen och utveckla vägsidan. Så det är ett väldigt bra argument och viktigt. Men sen vill jag också, för att följa upp den förra frågan du ställde, det är otroligt viktigt, tror jag, att vi tänker över gränserna. Och det är också ett enigt utskott, trafikutskott i riksdagen, sagt och uppmuntrat regeringen att försöka tänka över gränserna och innan man gör saker. Vi har ju haft nu en stort debacle om ID-kontroller där vi var överens från olika partier om huvudcaset, det vill säga någonting behövde göras. Men det blev ju också ett väldigt hafsverk när det väl skulle införas, och sen i slutändan gav det stora, stora konsekvenser för pendlar över gränsen. Så att jag skulle vilja då som gammal skåning, även om det inte hörs längre, att man försöker tänka att Öresundsregionen är verkligen en gemensam arbetsmarknadsregion där nationsgränser är något konstlade, man får säga. Och mina släktingar jobbar lika mycket på andra sidan gränsen som hemma i Skåne. Och det måste politiken bejaka, och då måste vi se till att vi får en infrastrukturplanering som hänger samman över gränser. Anna, jag tänker ge dig sista ordet, och det är väldigt kort som vi ser på sekundnedräkningen där, men Sverigeförhandlingen, alltså vad händer? Och nu menar jag inte hur tar man ställning till beslutet, utan rent praktiskt, vad händer just nu?
Jag får bara säga om ID-kontrollerna att jag tror att hade vi inte vidtagit de åtgärderna så hade problemen varit vida större än vad de blev nu. Och jag tror att Jessica Rosenkrantz hade varit väldigt kritisk om vi inte hade hållit fast för det där. Men det är en annan historia. Frågan är hur man gör det. När det gäller Sverigeförhandlingen så det som händer nu är att de lämnar sin slutredovisning vid årsskiftet. Och då innehåller det både, de har ju lämnat en del delredovisningar om finansieringslösningar. De kommer nu då i dag och presenterade sin utbyggnadsstrategi. De har slutfört ett antal storstadsförhandlingar. De har tittat på andra uppdrag som de har, bland annat då Helsingborg-Helsingör och järnväg i Norrland. Så att de kommer att sätta ihop det till en slutrapport. Och sen så kommer det vara en del, kan man säga, av det fortsatta arbetet. Trafikverket försöker nu ta om hand resultaten av de här förhandlingarna så att det blir en del av den ordinarie åtgärdsplaneringen. För det kan man säga, jag tycker att Sverigeförhandlingen har varit ett väldigt bra arbetssätt. Att man skapar en förhandlingssituation där flera känner sig committade att bidra. Det som har varit svagheten med Sverigeförhandlingen är att det har varit helt så att säga, vid sidan av den ordinarie planeringen, vilket gör att det blir väldigt svårt att ta om hand sen. När, i värsta fall så blir det ju så att det är 320 miljarder som ligger helt vid sidan som man i slutstampen ska försöka trycka in. Mm. Nu behöver vi hantera det så att det här objektet eller det här nya systemet blir en del av hela planeringen. Och det är det som blir nästa steg. Så det innebär att vi har gett besked om att vi fortsätter med Ostlänken. Självklart det ligger i nationell plan nu, även om den är lite underfinansierad. Vi går vidare med nästa etapp som vi säger Lund-Hässleholm därför att den lever på egna meriter. Och sen så tar vi oss vidare etapp för etapp där vi kan se att den här etappen är så viktig för regionaltrafiken eller för kapacitetsbyggande att den försvarar sig själv. Ja, då lägger vi in den i nationell plan. Ungefär så. Och det fick du sagt utan att vi drog över mer än en minut. Det tycker jag är fantastiskt. Stort tack. Stort tack Jan Kihlström, Pernilla Jonsson, Jessica Rosenkrantz och Anna Johansson.